Det är klart för start. Lopp 9. V64 6. Dagens dubbel 2. V44 och V3:s första avdelning. HSB Swedbank. Sträcka nummer 6 och nummer 10. Dags för att avsluta V64-spelet. Vi gör det med ännu ett sprinterlopp och har strax start. Där släpper bilen iväg fältet. Invändigt är ett Premier Kronos som provar att ta emot de utvändiga. Det är två Elite Håleryd på utsidan, fyra Top Billing. Men det är ett Premier Kronos som har försvarat innerspåret. Får i sin rygg nummer 9, Sugar Makes Me Crazy. Först i andra spår nu, fyra Top Billing på väg framåt var fem Höving Star, backar nu ner i tredje utvändigt. Det är ett Premier Kronos i täten med fyra Top Billing på utsidan, 12 Elton Attack är hängande i tredje spår. Ett Premier Kronos passerar första 500 meterna på 1.08,9. Fyra Top Billing på utsidan, här kommer 12 Elton Attack och landar utvändigt inför sista varvet. Tredje utvändigt 2 Elite Håleryd, fjärde utvändigt 5 Höving Star, femte utvändigt 11 Liberty Face. Ryggen på ledaren för 9 Sugar Makes Me Crazy, tredje inner för 3 Fredrik Ladej. Vi har fjärde inner för 8 Flipper Coin och sist invändigt 7 Lord Rocket. Ut på sista bort och lång då, ett Premier Kronos, 12 Elton Attack. De avvaktar med attackerna, men nu är det fyra Top Billing på gång via tredje. Drar med sig 2 Elite Håleryd och 5 Höving Star. Varvet på 1.12,4 hade vi på ett Premier Kronos som kommer leda in i sista sväng. Har i ryggen 9 Sugar Makes Me Crazy. Landar utvändigt nu, gör 4 Top Billing. Här kommer 2 Elite Håleryd, drar med sig 5 Höving Star. Ett Premier Kronos, här kommer 2 Elite Håleryd, längre ner 5 Höving Star som nu galopperar. Det är ett Premier Kronos, 2 Elite Håleryd utmanar där på utsidan. Som tredje 9 Sugar Makes Me Crazy, ett Premier Kronos, 2 Elite Håleryd gör det bra där på utsidan. Men det var spets och slut, ett Premier Kronos. V64 avslutar Premier Kronos från Skellefteå, Ulf Olsson körde åt Gabriella Lestander och Bert Pettersson. Hör du, inledningen måste ha varit snabb. Ja, han öppnade bra. Har du kört honom från start och tidigare och sådär? Nej, jag tror jag har kört honom en gång i voltstart i något lopp som jag var stor favorit i Norge och hoppade direkt. Va? Så att, jag tror andra gången jag körde, om jag inte minns fel. Bra tempo blir det i loppen oftast numera och det fick en utvändig tryckare. Ja, det var ju det, men jag tyckte han faktiskt vann väldigt, väldigt lätt och det var snabbt sista biten här också och han bara gick undan på ett väldigt bra sätt. Så att hästen visar väldigt bra form. Stort grattis. Tack. Och Bert, kämpen är tillbaks. Det känns jättebra. Och överraskad, man kunde hålla upp ledningen eller? Vi trodde det och vi har faktiskt trott det i veckan. Lycka till med honom i fortsättning. Tack. Kommer det nästa helg? Det beror på om man räcker till, vi får se. Grattis, Gabriela.